zu meinen. Det ser ut att rinna någonting här för kanten bara. Vi gör. Så. Mira que smoke eso. Pero no sé, ¿no? No. Se veía más tarde, ¿no? No comer algo. Te lo mata aquí, ¿eh? Me fui con la obra, digamos. Ja, hur känns det nu då? Jo, det känns bra. Jag är den enda som har sett vulkanen explodera. I nattljus, ja. Jag får ett utbrott. Och jag var nära på att få ett på toppen. På kvällen. På natten. Så. Alla andra har gått och lagt sig. Fredrik var uppe till klockan 1. Ja. Höll igång elden. Som nu har slocknat. Mm. Ja, de menar alltså att på dagtid kan du inte se lava, så därför så är det bara rök. Fuego. Fuego heter vulkanen. Så nästa hike då, det blir ju Fuego då. Då ska vi gå upp där och titta ner i grabben. Tveksamt. Här håller guiderna på. Lava då, då är det ju bara ducka. Då får vi springa. Här håller guiderna på att packa ihop våra tält. Vi är färdiga med packningen och klara för att vandra neråt igen. Det tog 6 timmar upp, så det borde väl ta kanske 2-3 timmar ner skulle jag tro. Alltså var det inte ziplinen? Nej, jag tror den är trasig, ziplinen. Och här är bara en grupp. Blandat folk från världens alla hörn. Irland, Australien, London, en guatemalier, de andra, de två vet jag inte riktigt. USA, Frankrike och Tyskland.